Les étudiants des pays européens seront-ils tous un jour contraints de s'endetter lourdement? L'enseignement doit-il forcément devenir un bien à vendre? L'étudiant, lui, doit-il se transformer en un petit investisseur qui s'achète l'accès à des études supérieures? Dans les pays du nord de l'Europe, on ne voit pas les choses comme ça. Il y a depuis un bon moment un débat sur les frais d'inscription pour les étudiants en Suède. Ce débat concerne les étudiants non européens. En 2010, le gouvernement suédois a instauré des frais d'inscription dans les universités suédoises pour tous les étudiants non européens. Si vous faites par exemple vos études au sein du programme d'échange Erasmus, vous ne paierez jamais de frais d'inscription dans une université suédoise. De la même façon, les citoyens français, anglais, portugais, etc. ne paient pas de frais d'inscription en Suède. Nous avons donc beaucoup d'étudiants venant ici du sud de l'Europe, de l'Allemagne et de l'Angleterre. Ces étudiants font souvent leur formation entière en Suède. Nous proposons plus de 100 masters en anglais. Par contre, si vous venez d'un pays non européen, vous devez payer des frais d'inscription. Nous avons observé une augmentation très importante du nombre d'étudiants anglais en Suède. Aujourd'hui, il faut payer 9 000 livres pour une formation en Angleterre, tandis qu'en Suède, c'est gratuit. La Suède, comme le Danemark et la Finlande, ne se contente pas de proposer un enseignement gratuit aux jeunes Européens. Elle va encore plus loin. Elle verse à chaque étudiant suédois une bourse universelle. 300 € par mois pour étudier, et ce pendant 6 ans. L'étudiant vit ainsi son passage à l'université comme une expérience de liberté et d'apprentissage, une manière de se forger un esprit critique, une manière de voir et de penser le monde. Ici, ça compte. On appelle cela l'expérience étudiante. Le plus important pour nos étudiants, c'est qu'ils puissent grandir en tant qu'êtres humains et qu'ils puissent développer la confiance en soi nécessaire pour construire leur propre avenir. Ils doivent avoir la capacité de réfléchir par eux-mêmes, à l'aide des instruments qu'ils auront acquis à l'université. Par conséquent, ils seront aussi capables d'améliorer l'avenir du pays. Föräldrar har pluggat vid Lunds eller Uppsala universitet. Jag tror att det är jättemånga vars föräldrar har eller att de är liksom generationer, 4-5 generationer som har pluggat vid Lunds universitet. Men även typ stora här, eller? Mina föräldrar har inte pluggat här. Inte mina heller. Nej, inte mina heller. Aldrig gjort det. Men mina föräldrar har det. Och det var lite, därför fick jag också lite drömmar för att de har ju hjärntvättat mig för att jag var liten. Lund. Det är en jävla stad alltså. Okej, det var här vi träffade varandra, mamma och pappa. Du kommer träffa någon och bli kär, Marcus. Det kommer bli, ja. Du kommer gå på spex. Jag letar efter kärleken. Jag har aldrig pluggat utomlands för att jag har aldrig känt behov av att plugga. Eller så här, jag reste innan jag började, eller under tid, jag har tagit en sabbatstermin under tid som jag har pluggat. Och åkte utomlands till Asien, så när jag kom tillbaka kände jag aldrig så här, men jag behöver inte åka utomlands. Eller så jag har redan haft utlandserfarenhet, upplevelser. Så att av den anledningen, så här, jag har ingen uppfattning om att plugga i Edinburgh eller i Taiwan, eller att det är bättre än någonting annat. Utan att mer att det är så här, det sticker ut på ett potentiellt framtida CV. Men det kanske inte ger mig särskilt mycket mer för den sakens skull. Men sen är det klart att jag menar, när det kommer till Sverige så är ju Lunds universitet ju rankat som ett av de 3-4 bästa. Hade valet stått mellan Lund och Harvard, det är klart att många hade ju valt Harvard om man hade kunnat, om det hade gått ekonomiskt eller betygsmässigt. Men alltså, jag tror att många som kommer till Lund känner att att det är en investering som förmodligen kommer betala sig. För jag tänker, eller så det känns ju mer så här, det känns lite kreddigt att åka utomlands och plugga. Att man säger bara, men jag
jag tyckte det var värt att lägga, jag vet inte hur mycket det kostar att ta en kandidat i England. Liksom, det är asmycket pengar. Eller så här, då får man ju se till att få ett jobb. Liksom. Eller jag vet inte, eller det kanske man inte måste. Men att jag tänker att också att det slår högre. Alltså tänker jag på ett CV. Att jag tog den här utbildningen i London, jag tog den här utbildningen i Frankrike, jag tog den här utbildningen. Det är jättemånga som har läst det. Ja, det är folk som säger alltid att liksom, välj om ni ska ha konkurrenskraftiga, så välj att studera utomlands. Jag har det på ett CV att det är viktigt liksom. Det får man ju höra i alla fall. En utbildning utom, alltså som du sa förut, om man skulle plugga i England liksom. Det finns inte ens i min tanke. Jag har inte 300 000 som jag kan lägga på en termin. Inte när man har valet att få det gratis. Inte när man har valet att få det gratis. En bra